Du, en annan stor nöjesprofil håller ju på, inte går ur tiden, men har i alla fall hoppat av, nämligen Berlusconi. Ja, det var ju en jävla påsättare har man fått reda på. Ja. Och det var ju lite roligt. Alltså, vad skrattar du åt, Chabbe? Nej, det var ett roligt uttryck, tyckte jag. Okay. Ja, men alltså, det var 70-80-åringar personer, alltså damer, de frågade i svensk radio. Frågade om just det här. Och då trodde ju naturligtvis reporten att de skulle vara kritiska till hans sexliv. Mm. Istället så ifrågasatte de om man verkligen orkar så många... Nu håller du på att bli drängstuga. Bert, tänk på att det är ett familjeprogram. Ja, men det har jag tänkt på för länge sedan. Men hur fan kunde den här killen komma undan med allt? Ja, jag fattar. Och hur fan kan han inte bara köpa upp i princip alla jävla tv-kanaler, utan också ta total kontroll över den statliga tv-kanalen? Det är ofattbart alltså. Det är ofattbart. Only in Italy. I en demokrati så är det ofattbart. Ja, det är skillnad det, på om det är diktatur. Ja, ja, visst. För då gör man ju det bara som Gaddafi. Men nu är han pressad. Nu är han tvungen att gå därför han sumpar. Nu klarar han inte ekonomin. Det är ett korthus. Ja. Okej, vi tar in en ringare. Vem är där? Ja, jag heter Janil.